och ytterligare 3 humutalisker. Och sen har vi gott om hydralisker och roaches. Men vi har ett schysst mån av 1666 där. Välskött så kan han göra lite skada. Men vi har gott om spinecrawlers, gott om stort armé här. Så att The Nope borde vara säker. Inga uppgraderingar heller. Och 1666 är väldigt, väldigt offensiv och väljer att nu ska Sörgen få smaka. Däremot så ser det ut som att det är The Nope som kommer att föra takten här. Och anfaller, gör en liten tryck. Och en Voidred faller och två Voidred faller väldigt fort där och den tredje kommer falla när som helst. Och där kommer armén och mosar Protoss-armén. Det enda den OP behöver göra är att köra en kontroll A bakom och njuta av föreställningen. Vi gräver ner dem, får man veta aldrig. Sen har vi även en Overseer utifall att motståndaren skulle ha en Observer faktiskt. Och det är väldigt fiffigt. Ofta så glömmer Surge Detection. Och ja, så står en Protoss med en liten Observer och tittar på hela tiden vad man gör. 1666 har i alla fall expanderat. Detta är inte den upp medveten om. Utan nu kan 1666 faktiskt få upp sin ekonomi. Men en liten detalj. Vi har alltså... fel, den här jag ville visa. Vi har en Army Supply på 94 för den upp och 7 för 1666. 20 probes för 1666 och 40 för den upp. Så att onekligen ser det bra ut för våran... WEC360-medlem som då spelar för en välgörenhet som jag just nu inte kommer ihåg. Men samtidigt så vill jag passa på medan vi väntar här att någonting händer och tacka Valtek, SafeMind och Combitech för att ha gjort denna potten på hela 15 000 kronor till välgörenhet av valfri välgörenhet för våra medlemmar. Alltså, vinnaren av AVGL kommer att få skänka 15 000 kronor till valfri välgörenhet. Men det behöver inte vara slut i 15 000. Det kan faktiskt öka betydligt mer. Vi började med 5 000. Vi har alltså tredubblat detta. Är uppe i 15 000. Och så förhoppningsvis så kan vi öka det ytterligare. Med hjälp av våra vänner som helt enkelt ser till att spela spännande matcher. Och just nu så säger i alla fall The Nope att massa probes är på gång. Han borde misstänka att det finns en expansion långt borta. Men 1666 gör det han älskar att göra. Och det är kanoner. The Nope väljer att gå upp med en liten roach. Han vill tjuvkika så gärna. Och han går upp med alla sina roaches som han har sparat borta. Tänker harassa lite grann. Kanske döda lite probes. Men frågan är att... Ja, för det första finns inte så många probes. För det andra så kommer inte han förbi här. För ja, redan nu kan ju kanonerna ge vision till Void Racer och Immortal. Så han kommer inte riktigt att kunna pressa. Och visserligen har han gått om kanoner här. Men vi vet att The Nope, han har alltså 17 mutalisker. Han har snart level 2 på attack. Och han kan komma bakifrån här och rensa i alla fall upp hit utan att få skada. Samtidigt så kan han flyga här bak också. Det är varenda liten probe som finns här. Fast det finns 5 kanoner här för 1666. Vem behöver mobila enheter när vi kan ha statiska enheter? Säg mig, vem behöver det? Mutaliskerna är fint uppgraderade snart på 02 och alla trupper i marktrupper har 2-2 uppgraderingar. Mycket gott för The Nope. Han har bra läge just nu. Han har gjort gott om Overlords också så att han kan fortsätta och maxa sin armé. Han har 2 expansioner som sagt. Han har tömt den första, sin main, och borde kanske börja förbereda för ytterligare expansion. Men samtidigt så känner han att jag har koll på läget. Men det är en hemlighet här. Kolla här. Bam. Vi har en expansion som inte The Nope vet om. Kan inte exakt vända en 37 mot 169 underläge. Kan han göra detta? Eller kommer det nog att totalt köra över 1xxx? Immortan står här lite på tå här. Han är så sugen. Han vill göra någonting. Han vet att det finns roaches i närheten. Och roaches, de ser ingenting. De finns bara här. Vi har ingen gaser uppe i alla fall. Nu är vi färdiga. Vi har tömt alla resurser vi har att tömma. Och The Nope märker detta. Skicka sina workers. Och för att helt enkelt mina någon annanstans. Fortsätt att öka på sin armé. Han har ingen brådska. Helt okej. Det är precis så här. Anfall när du känner dig säker att du kan anfalla. Vi har, ska vi se hur många, 23 mutalisker. Och det är en schysst massenhet. När mutalisker som ni kanske inte vet. Eller så kanske vet. Så har de en Arion-effekt. Skada. Så när de skjuter sin lilla, ser ut som en liten stjärna,
så studsar den nämligen och skadar flera trupper. Så när du har en, två mutalisker, inte så jätteeffektivt. När du har 27 mutalisker kan de göra hyfsat med skada. Speciellt med 0-2 uppgraderingar. Och nu kommer The Nob att agera och helt enkelt försöka köra över 1666. Kan då 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kanoner, 2 Voidress och 2 Immortals stå emot det här. Vi har i alla fall gott om pengar för båda lagen här. Ja, det är ju lite mållöst då. Det är väl 14 stycken kanoner här. Inte en enda på baksidan. Så mutalisker, varsågod och kom in. Kanske, ja, jag vet inte. Jag tappade bort mig lite där, för att jag hade inte räknat med att se så många kanoner helt enkelt. The Nope avancerade till Sinaga Towern. Han såg ingenting och tänkte, jag går hem igen och anfall istället med mina 23 mutalisker. Men jag tyckte det stod 27 förut. Jag kanske läste fel. Han har i alla fall koll på läget. Han kommer anfalla bakifrån här, vilket är helt korrekt. Finns ju ingen som är skydd. Han har även tagit ut sina roaches från basen. Han har full koll på läget. Han vet att det finns ingen expansion här. Han tror att 1666 inte har någon inkomst överhuvudtaget. Men det har han faktiskt. Enda problemet är att han gör inga trupper. Han gör kanoner. Nu gör han en Robotic Bay. Däremot så kommer nu, fast han gör en carrier nu, kommer The Nope att forsa in med 25 mutalisker. Han gör en Nidus Worm också. Kommer in där med sina, ja, väldigt många roaches, sina väldigt många hydralisker tillsammans med sina mutalisker och kommer köra över då 1666. För de här tornen gör inte så mycket nytta här bak. Och här kommer vi fram då. En 2-2 uppgraderade på marktrupperna, 0-1-2 till och med på sina lufttrupper. Och helt enkelt bestämmer sig för att köra över 1666. Han backar, försöker mikra sina enheter så gott som det går. Försöker gå bak tillbaka till kanonerna som med hjälp av dem kunna försöka hålla tillbaka till anfallet. Men det kommer inte gå så bra, för 192 mot 40 enheter är inte så jättebra. Och speciellt när vi snackar om 140 i Army Supply mot 23 i Army Supply. Det är kanske inte det bästa. Däremot Pyronen går ner och då går kanonerna även ner. 1666 har slutat trycka på den bordet. Han har lutat tillbaka och säger han också. Och istället så är det The Nope som avancerar fram och motar fullständigt sin motståndare som inte har så mycket att säga till dem. Men 1666 har ju fortfarande sin expansion här nere, vilket kan betyda att han kommer vara kvar i spelet och försöka komma tillbaka på något magiskt sätt. Han har ju trots allt 14 kanoner där nere. Eller så ragequittar han och sticker därifrån, vilket gör The Nope till segraren av den här pregame inför AVGL. Jag vill återigen tacka våra sponsorer Valtech, SafeMind, Combitech för att ha gjort det här möjligt. 15 000 kronor i potten. Och 28 september kommer det här att börja. Se till att kolla varje onsdag mellan klockan 7-11. Och kolla på matcher såsom Spotify mot Electronic Arts, VEC360 mot King.com, Valtech mot Telia och så vidare och så vidare. Vi har 12 lag. Gå in på awgl.se och följ oss även på Twitter, AVGL Stilm, alltså STHLM som Stockholm, men jag uttalar det så som det skrivs och det är Stilm. Så tack så mycket för idag och jag hoppas att ni kan följa oss.